Vi ska göra lite egen sportdryck och det är väldigt enkelt. Och i den här sportdrycken ska vi ha vatten, druvsocker. Man kan använda vanligt socker, men druvsocker är mer glukos i, så det blir faktiskt lite bättre upptag i kroppen. Koncentrerad saft, salt och citron. Vi börjar med vatten. 1 liter. Så 1/4 deciliter druvsocker. En 1/4 deciliter koncentrerad saft. En rejäl nypa salt. Och lite citron, bara för att det är gott. Så, det är klart. Och om man nu vill göra en starkare sportdryck så kan man istället för druvsocker använda en kort typ av stärkelse som heter maltodextrin. Och då kan man ha i mer än om man använder något socker så här.